What up, people? It is your boy Chaos here. I'm sorry I'm a bit late for this video, but that was a voice crack. Alright, let's get into the video, I guess. Alright, hopefully the killer is Ghostface and I'm the only one survivor. Okay. Great. Oh, so the killer glitch isn't patched. I actually did not know that. I wonder if they are friendly. Okej, kan vi inte alla croucha ett tåg? Sluta slå mig! Är det random? Inte jag! Hjälp mig! Rädda mig! Jag får hila full först. Kom nu, vi ska gå i tåg här nu. Men för fan! Är det random man? Ja, det är random. Är det random som inte går i tåget? Ja, men vänta. Hur svårt är det att förstå? Fall in line, god! Men sluta blocka din lilla slina! Kom nu! Men är din lilla jävla! Oh, jag har det gubben. Ja, oh, oh, nu skärper vi oss för helvete. Ja, för fan. Kan vi posta han och skicka han till BHVR, Dead by Day? Här kommer kaosen, du bugger på. Hjälp mig, han slår på mig! Jävlar, hjälp mig! Nej, kom igen! Vi blockar killisäck bara sånt han kan ta, röra mig. Bra. Någon måste ju blocka basement. Vart är random? Vi står där och guardar. Är det här ni? Ja, ja. Hur fan är du vit? Men hjälp mig! Alltså, jag får... Är det där random? Hur svårt är det att kommunicera? Kan ni blocka han här i basement då? Jo, blocka han här nu. Blocka in honom. Blocka random, så bra. Nej, du kan inte ta mig. Vad är det? Jag sa han nu någonting. En annan grabb. Vad är det? Hjälp! Jag har det. Så, det är lugnt. Nej, han tog dig! Nej! Nej, jag kommer inte! Jag var i det där köttet. Ja, men ditt jävla... Nu ska vi gå på led här. Alla? Vem är det som... Är det här... Ja, det där... Men sitt ner! Nej, jag ska vara först! Så, låt han vara... Nej, men! Nej, fuck det här, jag drar alltså. Ni fan... Och så har vi en vid fönstret. Den andra fönstret. Vem är som inte är vid all... Lite höger om den som... Vilket fönstret? Det är fönstret. Så! Nej. Jag pekar i dig. Jag addar den så ska jag fast skriva till den. Are you fucking retarded? Det är inte du har video här. Så. Derp. Okej, vi försöker ge oss. Nej! Hide from random. Hoid! Kan du sluta croucha? Hoid! Kom! Jag menar bort! Okej, jag ska ta hela fullt här. Sen så är planen så här, tänker jag. Att jag sätter mig på generator typ. Och så gör jag allt vad det är på den. Och sen så kommer ni typ så här från långt på eller en... Asså, jag får stamp! Asså, var är han någonstans alltså? Nu åker du! Du får ur bil där! Tillbaks! Nu så, bra. Nu kör vi. Tack. Let's go! Come on. I wanna see 4 ghost faces. If the random has... Oh my god. Oh no. Oh. That's beautiful. Ubu, dax, nej och tåg. What the? What the? Oh no! Like! Oh, please. I am a major survivor. Please do not. No! My God. No! What? Can I? I can't pick you up, dude. Wait! No way, what is happening?
Oh my god. Group photo, group photo, group photo. Okay, group photo. Everyone. Group photo. In the middle here. Alla vi crouchar. Alla vi crouchar. Här är random. Jag går till random. Okej, här är random. Ställ dig nu så kan jag dra gruppen där. Okej, säg cheese. Cheese. Alla samlas. Mitten, då. Alla samlas runt Barbie. Han är på väg att komma. Johan, han är i luften. Åh! Oh! Åh! Oh! I was very confused. Wow, så jag shameless alltså, det är sjukt. Kan vi posta han och skicka han till BHVR Dead by Day?